Hej och välkommen till nordvästra Dalarna, Vasaloppsterräng. Jag heter Janne Eriksson och tänker tala lite om isborrar idag. Vi kommer att visa upp våra modeller, hur de fungerar, vad man ska tänka på när man köper den och varför en dyrare borr är annorlunda än en billigare borr. Ja, då kör vi igång med vår enklaste modell, Strikemaster Sport. Vi har även en systermodell som heter Ice Easy. Den här borren kommer egentligen från den gammal Mora-spiralen som kom på 60-talet. Det är en spiralborr. Den har raka skär. Relativt kort spiral. En fast vev som man kan justera förlängning på bara men inte vika. Den är ganska kort, vilket gör att barn, lite kortare personer också kan använda den här. Den kanske inte är lämplig över metern med is i Norrland, men resten av Sverige så fungerar den bra. Är man lite längre så kan man förlänga den här. Den finns i dimensionerna 125-150, men Ice Easy, den som är blå och som är systermodell, finns även i 200. Den kan bli lite tung att dra med en meter is och en 200 med raka skär. Men här passar den ju lite bättre för mig. Här är 125, den här är 150. Tar lite längre tid genom isen med de raka skären. Kan gå lite tyngre om det är stöpis, alltså is med vatten mellan eller vatten ovanpå med snö. Då går det lite tyngre. Vi har även en modell för skruvdragare. Den har lite längre spiral och fungerar fint med en skruvdragare. Om man tittar på den här plattan så fungerar den som så att om skruvdragaren skulle tappa greppet här så är det lätt att borren far ner och sjunker. Det har hänt flera gånger förr innan plattan fanns. Den här plattan gör att det tar stopp i iskanten så du tappar inte bort borren. Nästa version efter Ice Easy och Strikemaster Sport är den här. En ultralight plastspiral. Det spiralen gör på en isborr, många tror att den borrar hålet, men det gör den inte. Det är skärsatsen av kronan som sköter hålborrningen. Men spiralen ser till att isen kommer upp ur hålet. Annars skulle du borra ner kronan hela vägen ner, ha fullt is på vägen upp och inte få upp borren. Så därför används spiralen för att transportera upp is ur hålet när du borrar. När man har borrat igenom en sån här så att det blir så mycket så du kommer ovanför spiralen, så kan det vara värt att lyfta upp spiralen så man får bort lite snö och sen fortsätta. Annars blir det trögt att lyfta upp isen på slutet. Varför man har plast? En plåtborr är ju väldigt stark och så vidare, men kostar ganska mycket att tillverka och det fryser ganska mycket på en stålborr. Det fryser även på en plastborr, men den är mycket fetare och man kan vicka på plasten, då spricker isen. Så en plastborr är inte alls som leksak som man kanske tror, utan en plastborr fungerar väldigt bra. Vi har kört en modell som heter Ice Bee från Mora Ice. Den här versionen, det är samma spiral. Den är ganska kort. Den här körs ända upp i Norrland på 1 meters isar. Det man måste komma ihåg när man kör skruvdragaren av den här är att man lyfter upp isen när man börjar komma med is över spiralen. Den här modellen är en riktigt tuff borr, fast det ser ut som det skulle vara en leksak. Det är det inte. Ni kan titta på kronan. Den har några speciella grejer. Om ni tittar på de här klackarna så gör det att när de här skären skär genom isen så tar de här klackarna mot och ser till att man inte bara får hur mycket skärning som helst neröver och den går väldigt tungt, utan det gör att borren går väldigt lätt. Även om det är stöpis eller mellanisar så kommer borren att stanna på de här och skäret får ta lagom mycket. Som ni ser på de här så är det trekantiga skär på de här, inte raka som det var på de tidigare. De här skären tar lite bättre, är lite snabbare och går lite jämnare. Och med hjälp av den kontrollerade matningen så går de också väldigt lätt. Ser ni att det är en pigg här? Den här piggen, den kör man när det blir skruvdragare eller motorisborrar. Och man kan tro att det har någonting med att göra när man ska borra ner isen. Men det har det inte. Utan den där piggen,
Skulle ni borra i en sten eller någonting så kan skären bli helt slöa och sluta ta helt och hållet. Har ni då en snabb skruvdragare och borrar så kommer borren att slira uppe på isen. Är det då blankis, då är det lätt att en fot åker med. Och man skär sig väldigt mycket på en isborr. Så kör ni skruvdragare, kör ni motor i sporr och har ni en modell där man kan sätta i en sån här pigg, så då är det värt det. Nästa modell jag tänker visa, det är Supernovan. Det är nog våran värsta modell när det kommer till handdrivna isborrar. Det är en modell med plastkrona, kontrollerad matning, egna skär som är specialgjorda till den här. I 110 mm finns det även ett snabbskär som går ännu snabbare. Den här borren, det är den som tävlingsfiskarna kör med. De som är proffsen som borrar för hand, de kör med den här borren. Därför att den går lätt, den är stabil. Den är byggd väldigt stabil, det är ett 22 mm rör. Så den passar direkt ihop med en motor i spåret till exempel, om man vill köra det. Våran adapter, Pro-adaptern, passar ju också direkt i. Men då använder man 22 mm tappen som man låser fast den med. En viktig sak där om man skulle göra det är att man tar bort vingmuttrarna och använder insektsskruvar där huvudena försvinner. Annars sticker de ut och man kan göra illa sig och fastna. Den här modellen har en vikning som är väldigt stum. Som gör att borren är väldigt stum. Den har även en förlängningsdel. Då kan man använda den här förlängaren för att förlänga borren. Är det mycket is eller när du själv är ganska lång så kan det vara skönt att ha lite rakare rygg när man borrar. Det här blir hyfsat mycket is att borra hål i. Jag säger i alla fall cirka 1,50 med is. Det klarar man de flesta situationer. Det som man kan säga med den här modellen, det är att det finns även på den här möjlighet att montera en pigg som gör att den står still om skären börjar bli slöa. Och Pro-adaptern passar på. Nästa version på borr. Lightflight Nova. Ett metallrör med flighter i plast. Man kan plocka av, man kan sätta dit flera flighter. Den här modellen är 110 mm. Det kommer också en i 150 mm. Finns ett hål för pigg. Den har ett 22 mm rör så man kan sätta både motor i spår och skruvdragare om man vill använda den här. Fällningen är samma modell som på Novan. Väldigt stum. Det som jag kan säga mer om den här borren är att flighterna som är i plast gör att borren blir lätt. Att det fastnar inte alls lika mycket is. Har du tänkt på en sak? Många av våra borrar är svarta också. Novan till exempel, den var vit från början. Men vit färg när man fiskar på vintern gör att det fryser fast mycket fortare i isen. Så svarta borrar är de som blir rena från is först. Därför har vi de flesta borrarna i svart. Nästa märke vi har, det är Rapala UR. Det är en gammal klassisk borr, faktiskt den första borren jag hade när jag var 12 år. Min mamma köpte den för mig för jag ville tävlingspimpla och orkade inte borra hål. Men med en UR-borr så fick jag hål, så det var det värsta som fanns förr. Den fick lite stryk av Novan och har blivit lite mindre i försäljning nu. Men några som känner till den vet om att det är en fruktansvärt bra borr. Den är helt stabil, en av de stabilaste borrarna som är. Det är trekantiga skär på den. Ingen kontrollerad matning, så den är lite tuffare att borra med. Men den är verkligen snabb att borra hål med. UR hade en annan vikning förr i tiden på borren som inte var riktigt 100% så de skulle tillverka en ny. Då gjorde de den här. Det här är en av de smartaste vikningarna jag har sett på en isborr någonsin. Helt stabilt tack vare att det alltid blir stumt, tack vare att den är en spets som går in i ett hål. Det kommer alltid att låsa stumt. Och sen en vingmutter. Jätteenkel konstruktion. Den här finns även en speciell adapter till. För den här har ju en lite annan konstruktion än de andra. Men den går också att köra med skruvdragare. Okej. Om man då kommer på att man vill köpa sig en isborr, hur gör man då? Vad väljer man? Det finns ju väldigt mycket att välja på bara i vårat sortiment. Och det jag tänker är, hur mycket fiskar man? Fiskar du väldigt mycket? Du kanske fiskar upp i Norrland där det är mycket is. Då kanske man måste satsa på en lite finare borr. Man kanske kör en Supernova, man kanske kör en Lightflight Nova. Men vilken dimension väljer man då? Ja, en pimpelfiskare som tävlingspimplar, fiskar abborre under kilot kan köra en 110 mm borr.
Den är klart lättast att borra och du kan göra flest hål. Väldigt viktigt under tävlingspimpling. Kör man en standardborr, jag ska fiska lite olika, det kan bli lite regnbåge, det kan bli lite röding, det kan bli abborre. Då kanske man kör en 130 mm. 160 eller 150 mm som våra modeller har, där kan man även ta gädda. Du får gäddor upp till 7 kilo ur ett sånt hål. Då kan det vara lite krångligt att få upp det, men det går. Skulle man sen fiska rent gäddfiske, då är det 200 mm eller de som fiskar mycket kanske 250 mm hål. Det är stora hål som man sällan drar för hand, utan då blir det en motor för det. Skruvdragarna är oftast också, kanske inte för veka, men de är svåra ergonomiska och orkar hålla en 250 borr. Då tycker jag faktiskt att en riktig motoristborr om du ska köra 250 är lämplig. Men ett val i prisklass. Du fiskar kanske bara sportlovet. Kanske fiskar ner i Stockholm, kanske har runt 30 cm is. Det går helt klart att köra med en Easyborr eller en Strikemaster Sport. Skulle du komma som här uppe, nu har vi, jag vet inte, det är april och vi har 60 cm is fortfarande. Den blir dryg Strikemaster om du ska borra mycket. Då kanske man vill gå över till en ultralight med trekantiga skär. Drömmen är väl en Nova. Novan är en ganska lätt borrad borr. Här hade vi nog kanske 50 cm is, 45 kanske. En grej jag vill visa som många glömmer bort, det är när de ska rensa hålet. Oftast drar man upp, kvar bort snön som är. Sen doppar man ner borren långt nedanför hålkanten. Egentligen vet man ju inte nå vad som finns under isen. Man vet att där man kom igenom, där finns det ingen sten. Så doppa den inte för djupt. Stannar ungefär där iskanten var. Ni får ändå ur så hålet är rent. Jag ser många som doppar ner borren ända ner. En liten touch på skären. Sen kanske ni inte får fler hål med de skären. Då kan det vara bra med extra skär. Eftersom det är skärsatser på alla våra borrar så kan man lätt köpa en skärsats och lägga i skryllan. När ni har fått ett hål och vill sätta er och pimpla, då rekommenderar jag verkligen att ni borrar upp borren tillbaka igen. Inte lägger den på isen. Skären är fruktansvärt vassa. Är det halkig is är det lätt att man ramlar på den. Man kanske har hundar med som springer, linor som hamnar där eller barn som skär sig. Så se till, borra upp borren så här. Då står den där. Skulle ni bo vid vattnet, det kanske är lite vatten på isen, ni borrar upp den här. Kom då ihåg att ta upp den innan ni går upp till stugan och inte fiska med den dagen. Blir det minus nästa dag, då sitter borren fast. Det är inget bra. En annan sak, det är att de här kronorna, de här skären, det är jätteprecision på dem. De har exakta vinklar. Så knacka en krona ner i isen så här på blankis tar ganska hårt. Så var lite rädd om skären. Det är de som gör att borren går bra. Min första isborr, den fick jag för 40 år sedan. Den finns fortfarande kvar hemma. Jag fiskar i sötvatten, vilket gör att den inte rostar. Det finns en risk för isborrar i bräckt vatten, där man även får is som man kan borra, att man tar hem borren, får vatten kvar på borren, kanske lägger den i en sjöbod. Det är det som tar slut på borren. Den kommer aldrig att bli dålig om ni tar hem den och ser till att den är torr efter fisket. Okej, jag tänker tala lite om våra motorborrar. Den här elmotorborren på 24 volt från Strikemaster har ett batteri på 4 ampere. Om man kör en borr som är 150 mm så borrar man nog cirka 100 hål i 40 cm is. Så att normalt sett så ska det batteriet räcka en dag. Sen finns det extra batterin att köpa till. Det som jag kan säga om den här är en väldigt liten portabel borr. Den drar upp till 200 mm borrar. Då får ni nog ungefär 60 hål. Underdelen, det är en light flight underdel. Med flighter som man kan sätta på flera eller ta av. Det finns förlängare till den. Kronan har en centrumdubb så den inte halkar i sidled ifall om skären är dåliga på blankis. Den har taggade skär som krossar isen. Motorisborrar kan ha det ibland och det är lite bättre. När skären börjar bli lite slöa så krossar de ändå och fungerar bra ändå. Det är en bra grej på dem. Kontrollerade matningen ser ni här.
som gör att borren går lätt. Det finns framåt och det finns back. Det som jag kan säga som skiljer mot en skruvdragare, det är ergonomin. Man står mycket skönare när man borrar en sån här. Du blir starkare än en skruvdragare i händerna. Du har en back och framförallt så har du ett skydd. Skulle det vara så att borren hugger fast så stannar den här. Den känner av momentet och ger sig. Det gör inte en skruvdragare, vilket man kan göra illa sig på då. Så det här är en sak som är bättre att använda vid borrning i is. Fiskar ni mycket, då tycker jag ni ska satsa på en sån här. Jag kan testa att borra ett hål så får ni se. De går väldigt lätt och fint. En finess med den här borren är att du har en back. Skulle du borra fast och det blir stopp eller så kan du backa upp. Men också om du sitter i ett istält till exempel och pimplar. Du vill borra ett hål in i tältet och vill inte ha in en massa snö i tältet. Då kan du välja att använda backen för att backa ner isen under isen istället. Så all sörja för under, du slipper få en massa snö in i tältet. Det är en bra finess med backen också. Här ska jag visa en annan version på motor i sporr. Det är en Maven, en 40 volts motor som klarar av att dra 250 mm spiraler. Den har en speciell spiral som kallas Maven spiral. Den har en snap cap som gör att du kan koppla lös den lätt. Borren har fram och back. Den har ett säkerhetskontakt under här som du måste hålla in för att kunna köra. Den har ett 5 amperes batteri. Som räcker i alla fall nära 100 hål med en 200. Den har även en centrumkompass som gör att man borrar rakt. Det kanske inte är rakt man vill borra varje gång. Ibland kanske man vill borra lite snett. Då kan man använda den här kompassen. Den kommer med en laddare och ett batteri. Den har även en lampa under som tänds när man börjar borra. Kan vara bra om man vill titta på någonting. Och så kan man tända om det är lite skumt eller mörkt. Tänkte visa underdelen. Det är en med flights. Som man kan plocka av eller sätta dit flera. Just den här delen, kronan, är väldigt speciell. Den har en centrumtapp som gör att den inte far ikring ifall skären blir slöa. Om man skär sig i foten. Den har en ring runt här som sköter den kontrollerade matningen. Den är också en liten säkerhetsgrej för fötterna. Men den här ringen, den har en absolut perfekt anläggning för de raka skären med taggar på. Den här borrkronan går oerhört lätt. Det är den som går lättast av de vi har. Och den, när man borrar ett hål med Maven så känner man att den går lätt. Det drar inte i armarna eller någonting. Och den är ganska kvick igenom också. Så det här är en bra konstruktion på en krona. Om man borrar med den här motorn då hör man att det är en borstlös motor. En borstlös motor gör att motorn håller mycket längre och den blir väldigt stark. Du kan lyssna på ljudet när den drar igenom 45 cm is.